Och vi har faktiskt gjort en liten sån här separat turné, den här turnén, där vi åker och spelar fotboll mot ett lokalt lag i varje stad. Och det var lite speciellt här idag. Vi fick spö. Det var inte speciellt egentligen. Det brukar vi få. Mot FC Knäckebröhult med 5-2. Men det var en fantastisk... Var det någon som var där? Det var det. Vem hänger ni på? Nej, men det var fantastiskt trevligt och vi har haft en sjukt bra dag här i Karlshamn. Och nu är vi så otroligt taggade. Jag vill att ni ger en enorm applåd till det här gänget. De heter Zappanown! Några av er kanske känner till det, men för lite drygt ett år sedan i maj så var jag nere i Wien på en liten sång- och danstävling. Precis sådär, 200 miljoner tv-tittare. Och det hände sig som så att mot slutet av den kvällen så satt jag där på scen i Wiener Stadthalle och hade vunnit Eurovision Song Contest. Och det var en sån fantastisk upplevelse och det har gett mig och oss så mycket. Vi har fått turnera runt om i Europa, Australien, hela förra året. Och få göra ytterligare en sommarturné här hemma. Och det är så otroligt kul. Men jag tänkte att vi skulle ta er tillbaka till en liten nattklubb i Paris i höstas. Helt fullsatt. Det var liksom den här låten som vi tänkte spela nu. Det var the shit där. Så att säga. Här är Sunday.